Så här ser själva loket ut som man får bygga på hur man vill efter egen fantasi. Här har vi själva kontrollpanelen. Framåt. Olika hastigheter då. Och bakåt. Så går en sladd. In där. Så går en sladd in där. Och den sladden kopplar man till själva rälsen. Och den andra går till den vanliga. Ja, så ser banan ut. Eller den banan jag byggt. Kan man titta i lådan. Så finns det mycket mer här grejer att bygga på. Om man vill det